Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig. Ja, vi kommer nu till del 2 av Play-Doh Cake Mountain. Och det är demon nu. Vi ska sätta ihop vår press här. Och sen ska jag välja en form. Jag tar den här fjärilen. Sätta in formen här uppe i locket då. Väljer jag en färg. Jag ska ta gul nu. Ja, med den gula läran. Eller av den gula läran ska jag forma en kula. Ja, den sätter jag in här. Och sen trycker jag hela locket ner. Och färdig är fjärilen. Nu ska jag ta bort överskottsläran bara. Hela ska sättas på en tallrik. Och sen får vi garnera den. Jag tror att vi gör ytterligare en till tårta. Sätter jag in den här formen. Jag tar lila läran nu. Formen den till en kula. Och sätter den hit. Och sen pressar jag det hela. Och färdig är den här tårtan. Ta bara bort överskottsläran här. Och nu ska vi ta tårtan och sätta den på en tallrik. Så, och nu kan vi dekorera våra tårtor. Då använder jag den gröna Play-Doh Plus-läran. Stoppa ner den i sprutan här. Ja, den behövs lite till faktiskt. Det här är verkligen riktigt roligt med Play-Doh Plus-läran för att den är jätteenkel att pressa ur sprutan och det ser verkligen ut som grädde. Vi kan såklart garnera den mycket mer. Det är otroligt många former här som man kan göra. Ja. Jag väljer nu helt enkelt för de här luftballongerna. Det svåra är alltid att få ut läran utan att ta sönder allting. En till. Sen ska vi göra en stjärna. Ja, luftballong gick lite sönder nu tyvärr. Så. En liten stjärna nu. Den blev väldigt fin i alla fall. Nu ska vi börja med den här tårtan då. Då tar jag lite rosa lera. Rosa Play-Doh Plus-leran stoppar jag ner i sprutan och så garnerar vi den andra tårtan här. Så ser den ut nu. Sen kan man såklart försöka få fram fjärilen lite mera. Den syns inte så himla mycket annars. Sätta små kulor i den. Och färdig är den andra tårtan. De ska vi ställa bort för en liten stund. Nästa ska vi göra några klubbor.
den här Cake Mountain-sättet har två funktioner. Kan inte bara göra tårtor utan också klubbor. Sen använder jag lite blålära. Och lite grann av den rosa Play-Doh Plus-läran. Och även lite av den ljusgröna Play-Doh Plus-läran. Det stoppar jag på den här, det här ljuset. Och sätter det in i den här pressen. Så, och sen pressar vi det hela. Och färdig är den här klubban. Jag tror att vi gör en till faktiskt nu. Jag ska ta lite andra färger nu. Lite grön. Gul. Och även lila. Och även den här kulen sätter vi på ljuset. Och sen pressar vi det hela. Och färdig är den andra klubban. Den ska vi också sätta upp hit. Jag tror att vi kan göra mycket, mycket mer med det här sättet. Det finns så många former som man kan fylla med lera. Här uppe finns det några former. Mina fingrar är tyvärr helt nerkladdat med lera. Och det här blir riktiga regnbågs... kakor för att jag har blandat alla färger, men det gör inget. Tvätt om det ser riktigt fint ut faktiskt. Så och här på sidorna har vi ännu fler former som man kan, som vi kan använda. Men de här kan vi då dekorera vår födelsedagstårta. Och jag tror att vi sätter ihop hela setet nu. Cake Mountain. Då tar vi nu bort all lera och flyttar över alla födelsedagsljus. Och sätter på den här delen. Så. Alla ljus kan sitta här uppe faktiskt. Och jag tror att det var allt för nu. Jag hoppas att ni gillade min video. Ge mig gärna en tumme upp och lämna en kommentar. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal, så ses vi nästa gång igen. Hej då!